Ja, du är den populära tjejen alla vill ha. Måste sluta sluddra, det är det jag vill ha. Kan ni spela fotboll, kan ingenting. Sitter här i ensamhet och kollar på film. Varför ska det vara så svårt att skaffa en tjej när alla andra killar kollar konstigt på mig? Jag tycker hon är vacker, kanske inte så smart, men vad gör det när man har ett äckligt ling som jag? Du är den populära tjejen alla vill ha. Måste sluta sluddra, det är det jag vill ha. Kan ni spela fotboll, kan ingenting. Sitter här i ensamhet och kollar på film. Vad ska jag göra för att få denna tjej? Kanske byta tröja och sen prata med dig. Och kolla snett och tagen, ja det står en filur. Och kolla känd på mig som jag satt i en bur. Ja, du är den populära tjejen alla vill ha. Måste sluta sluddra, det är det jag vill ha. Kan ni spela fotboll, kan ingenting. Sitter här i ensamhet och kollar på film. Ja, du är den populära tjejen alla vill ha. Måste sluta sluddra, det är det jag vill ha. Kan ni spela fotboll, kan ingenting. Sitter här i ensamhet och kollar på film. Då kom hennes kompis och frågade en grej. Hon frågade om hon kunde ligga med mig. Jag blev jätteglad, vi började gå. Jag gick sen till den populära tjejen och sa hej då. Hon börjar sen att njuta när hon tafsar på mig. Och så knackar i på dörren, det kan inte vara sant. Det står ju hennes pappa och skriker din äckliga fjant. Springer snabbt på fönstret och hoppar ut. Stackars mig som aldrig fick mitt skjut. När man har ett äckligt liv som jag, är den populära tjejen alla vill ha. Måste sluta sluddra, det är det jag vill ha.